Det är en uppmaning till alla elever i Sverige. Sluta häng i korgarna. De böjer sig, framförallt om ni hoppar framifrån. Om du verkligen känner att du måste hänga i korgen, du går förbi och bara, jag måste göra det. Gör det vid sidan av korgen, närmare plankan, för där är korgen lite mer förstärkt, så här. Rädda Sveriges korgar, gör inte så här.